någonting här till mina gamla kompisar från Linköping. Ja. Nu är det bara äta och dricka och ha kul. Men gud, vad bra. Ja. Det lär man sig också något. Ja, där lär man sig mest. Jaha, är det så när man är skådis? Ja, när man... Tänk om det är det Lotta? Oh, hej! Varsågod, Lotta. Carina. Anita kallas snuttan. Snuttan hette så när vi gick i småskolan. Jaha, var är det då? Jag fick du fortsätta med snuttan. Vilka blommor. Skål, skål. Mysigt, kul. Kul att träffa dig också. Mm. Slurp, slurp. Vad är det som doftar så gott? Det är jag som håller på att laga dinkött. Dinkött är ju långkok. Och Marie, det är ju jättekött. Dinkött är långkok. Hur länge har ni känt varandra? 65 år. Och det är ju en väldigt stor... Att ha den förmån. Att få ha... de här tjejerna bredvid sig, för det är ju ens liv. Nej, men just att man känner varandra alltså från småskolan och bakgrund. Man behöver inte göra så. Känner varandra. Så att det är så tryggt process. Vad gjorde ni när ni hängde där i Linköping då? Ganska mycket bus kan jag säga. FF alltså. Det var fylleslag eller? Ja, det var det, kan man säga. Bara att vi överlevde. Vad gjorde ni som ni gjorde i Åkersberga, att man blandade häxa? Nej. Det, vad är jo, det? Det gjorde vi säkert, fast vi inte vet alltså, vad det är när man tar lite av varje ur mammas och pappas barskåp. Ja, det var det. Jag kände det på mig. Åh, vilket härligt gäng. Såna här middagar ska jag också ha om 25 år. Dricka vin med mina kompisar och snacka dillkött. Det är inte klokt.